Välkomna till geovloggen. Idag har vi tagit oss till Belgrad. Ja. Och idag ska vi gå en promenad genom Belgrad city och så kommer vi sluta här vid Belgrads fort. Med utsikt över Donau-floden. Så fortsätt titta på vår resa här genom Belgrad. Nu ska vi hitta vår första traditionella cache här i Belgrad vid St. Mark's Church. Nu ska vi se, det ska vara en D3. Jag ser en misstänkt stig där, den tar vi. Haha, ett vanligt petrör. Vi loggar den här och sen ser vi oss vidare in i Belgrad city. Nu står du och väntar på mig. Detta är Sankt Markus kyrka, som är en serbisk ortodox kyrkobyggnad som byggdes mellan 1931 till 1940 på en plats där det tidigare fanns en kyrka från 1835. Här i den här vackra kyrkan ska vi försöka lösa en earth cache. Man ska titta på sandstenarna och svara på lite frågor om earth cachen. Här vid kyrkan finns också den första multin som vi ska ta här i Belgrad. Vi har gått några waypoints och tagit reda på lite information. Vi har räknat ut slutkoordinaterna. Spricka var... Jag ser inget. Många sprickor på den här stenen. Jag tror jag ser något. Nej, jag får inte in fingrarna. Får du in fingrarna? Där var den. Vill du skriva den här? Varsågod. Första multin. Då har vi löst en tradd och en multi. Här i Belgrad. Och earth-cachen såklart då. Vi ska gå vidare bort där och logga virtuellt. Ja. Med början vid den här stenen ska vi räkna antal steg till en pyramid lite längre bort på den här gatan.
är pyramiden. Det är över 300 steg från starten och hit. Vad exakt tänker jag inte säga. Nu tar vi hit och hit. Ingen aning. Vi tar oss vidare genom bort till en park och ett fort. Belgrads fästning har en historia som går tillbaka över 2000 år. Ursprungligen byggd av kelterna, tjänade den som en militär befästning och bevittnade uppkomsten och fallet av många civilisationer genom århundradena. Belgrads fästning står som ett bevis på det serbiska folkets motståndskraft och uthållighet genom århundradena. Dessa gamla murar rymmer inte bara historiska skatter utan också ger en hisnande panoramautsikt över en stad som elegant balanserar sitt förflutna med sin pulserande nutid. Med hjälp av grunden på den här studien ska man svara på frågor på en Earth Cache. Vi ska se om vi kan reda ut den och ska ta reda på olika fossiler som finns i pelaren. Här vid den staty avslutar vi den här första vloggen från Belgrad. Men tack så mycket för att ni har tittat. Gör som ni brukar, prenumerera, gilla och kommentera, så hörs vi snart igen på vårt nästa äventyr här i öststaterna. Hej då med er!